Hej allesammans och välkomna tillbaka till en ny video här på min kanal. Idag ska jag testa massor av nytt smink. Vi ska bland annat testa NYX nyheter. De har släppt jättemycket nya färgglada produkter. Jag ska också dyka in i märket Kimchi. Det är första, det är alltså Kimchi Cheek. Och jag har två ögonskuggspaletter. Jag har deras puder som är otroligt omtalat. Jag har också Maybellines nya curl mascara som jag har hört jättemycket bra om. Och massor mer. Jag har också den här All I Am-paletten till ansiktet. Så det ska vi testa nu. Jag hoppas att ni är redo. Låt mig sätta bak luggen igen. Jag tog ner den för den här lilla introt. Och sen börjar vi spela in. Okej, så jag tänker att vi börjar med ögonen idag. Och jag lägger min favoritögonskuggsbas. Det här är då alltså That Base ifrån Gloss Girls. Jag har den i färgen nummer 3. Och den kommer jag börja att lägga över hela mina ögonlock. Och det är mest av den anledningen att jag vill inte testa något nytt på locken under en ögonskuggsformula som jag aldrig har testat om innan. Jag vet att jag gör lite olika, men jag tycker att det är lättast att avgöra då. Jag hade ingen ny ögonskuggsbas här hemma heller, men just att man kan avgöra ögonskuggsbasen mycket, mycket bättre. Nej, ögonskuggen är givetvis om man vet vilken ögonskuggsbas man har. Okej, så jag har två stycken ögonskuggspaletter från det här Kimchi Cheek då. Cheek, I don't know how to say it. Men de här säljs i alla fall, jag tror bara på Lyko i Sverige. Jag har Juicy 902 som heter Mango Tango. Och det här är Juicy 901 Virgin Mojito. Och jag har faktiskt inte ens öppnat och tittat på de här. Har ni hört något så galet? Och därför så tänkte jag att vi kunde väl göra det tillsammans här. Vi kan blanda dem, eller så kan vi använda dem en och en. Oavsett så ska jag ta ut de här. Den var rosa på insidan. Och jädrar, så snygg. Okej, love. Vad små de är, skuggorna. Alltså inte för att man behöver mer, men de är så himla små. Paletterna hade kunnat vara mycket, mycket mindre. Nu ska jag se här hur de här är. De här är inte alls speciellt dyra. Så om de här är bra så är det ju jättebra prisvärda alternativ. Det här är Kimchi Cheek Mango Tango alltså. Oj, vad fin. Jävlar, vad snygg. Oj, oj, oj. Den här är bara matt också. I love that for us. Gud, nu vet inte jag vilken jag ska använda. Eller om vi... Nu vet inte jag vilken vi ska använda eller om vi ska använda båda. Vilket tycker ni? Det kan inte ni svara på. Borde jag göra en omröstning på Instagram? Vet du vad? Jag tror att vi kör båda. Jag tror det. Jag sänkte ljuset lite grann. Jag tror kanske att ni ser lite bättre då. Jag håller fortfarande på med det här med jäkla kameran, hörni. Jag tror att jag börjar med den här som heter... Grape Jelly, alltså på en 217. Och sen kommer jag börja. Jag ska göra ett litet utvingat moment, tror jag. Gud, vilken fin färg. Oj, oj, oj. Jag såg någonting på TikTok häromdagen. Jag kommer inte riktigt ihåg detaljerna, men hon hade grönt och lila ihop. Och det tror jag att vi ska försöka efterlikna. Jag kan säga rakt upp och ner nu att de är ganska pudriga. Eller den här lila i alla fall är ganska pudrig. Det är inte jätteavgörande för mig, för att jag gör ju min ögonskugga innan basen nästan alltid. Om du är en person som gör din ögonskugga efter basen, då hade jag kanske tänkt på det lite extra. Älskar den här färgen, den är... Jag tror att jag ska göra som ett half cut crease moment. Så vet du vad, jag tror att jag drar upp dem här också lite faktiskt. Nu kommer jag se helt galen ut. Men jag har en vision i mitt huvud. Låt mig se om jag kan... om jag kan få det att gå ihop, det är inte säkert. Jag kanske suddar ut det här och börjar om, men... Livet är att ta risker, hörni. Jag byter penseln till en stor fluffig. Det här är en unbranded från Morphe, bara en gammal. Sen kommer jag gå in i någonting. Ska jag köra med rosa? Nej, vet du vad? Jag tror att jag tar den här nere. Eller uppe blir det ju, den heter Cotton Candy. Den är fortfarande ganska kall, jag tror att jag kommer passa bättre ihop än de här rosa liksom till det gröna sen. Om det nu blir så att jag kombinerar dem då. Så Cotton Candy alltså som är ljusare, och sen bländar jag den här även upp till. Framförallt på den här fokuserar jag på, den här kan jag alltid återgå till. Men eftersom jag ska göra ett cut crease moment här tänkte jag, så ser jag till att den här delen är bländad. Alltså de här är jättefina. Jag kommer ju länka alla produkter här nedanför sen om ni är sugna på någonting. Men alltså den här var så billig, eller båda de här paletterna var så billiga om jag kommer ihåg rätt alltså. För de har legat hemma här några veckor och jag har inte hunnit med dem. Men alltså,
Jag tar faktiskt den vita that base. Den kommer bli lite lila tonad den här. Och jag tror att ögonskuggorna ändå är ljusa nog. Men jag tar ändå den vita eftersom jag har den här framme. Och sen kommer jag skära ut ett half cut crease. Och jag vet inte riktigt hur det här kommer bli. Men jag hoppas på det bästa. Ja, alltså just exakt den här sekunden så vinner man ju inga pris som stilikon. Eller så kanske det är precis det man gör. Men jag har som sagt en vision. Låt mig stanna vid den. Nu tänker jag gå in i den gröna lite. Och jag tror att jag tänker vara... Åh jävla vad svårt. Jag tänker i alla fall jobba med de skimriga. Ska jag ta den gröngröna? Eller den mintgröna? Nej, okej. Okay. Jag tar den här gröngröna som heter Lime Fizz. Och plockar upp ordentligt med produkt. Alltså ordentligt alltså. Nu ska vi se om min vision kan gå ihop. Ja, grönt och lila är för jävla fint ihop alltså. Alla som säger något annat har fel. Jag behöver verkligen gå och tvätta mina penslar. Jag har bara såna här penslar som håller på att gå sönder. Kvar rena. Okej, det här kommer att bli så bra tror jag. Nu tar jag samma fluffiga pensel och jobbar ihop den här första lila som vi la. Och den här gröna. Jag vill ha ett skimmer till där mellan som är lite ljusare. Mer glittrigt eller vad man ska säga. Men jag tror inte jag har något sånt. Alltså jag har ingenting av det i de här paletterna liksom. Okej, ni som hänger på min kanal en del har ju sett att jag har gjort en 3 Lux One palett med den här. Det här är Angelica Nyqvist palett tillsammans med Odens Eye. Och jag tror att jag tänker ta den här som heter Double Sided. Det är en duochrome, jag vet inte om ni ser, men det är en duochrome mellan grönt och peach kanske. Så jag tar en platt pensel och den. Jag bara upp lite för jag vill liksom ha flakigheten lite i den. Och sen kommer jag att lägga den emellan de här två. Så att jag får lite sparkle. Är det där rätt? Är det det där jag är ute efter? Ja, det är det nog. Den här lila faller ner otroligt mycket. Verkligen ett problem om man inte bryr sig om det. Eller alltså om man tycker att det är en big deal. Jag vet inte om jag tycker det. Gud, det där blev coolt. Det blev inte alls som jag tänkte mig, men coolt ändå. Jag bländar klart den här i ytterkanten lite. Så jag tar då Cotton Candy då, som var den här ljusare lila. Och bländar klart hela yttre delen på de här... den här utblåsta momenten liksom. Innan jag fortsätter att göra klart, för jag ska ha på mascara, fransar lite så. Så lägger jag på ett par ögonmasker. Sådana här som ligger under. Det här är Peter Thomas Roth. Deras Potent C Power Brightening Hydra Gel Eye Patches. Och jag är skittaggad på de här för att alla säger att de här är vansinnigt bra. Oh! Det kom två utflygande. Så de här tänkte jag att jag skulle applicera. Ta med min lilla applikator här. Okej, jag gillar att ha de här lite större delarna inåt. De var väldigt, väldigt stora dock och det är bra för det kommer gå ett ganska bra område där. Så de kan sätta på där tills vi går över till basen. Men jag gillar ögonskuggan jättemycket, det är definitivt ingenting för den faint hearted. Skimret snarare som jag använder den här är jättefin. Och de två matta som jag använder den här är också jättefin. Jag ska ju jättegärna vilja leka med de här mer så... Säg vilka färgkombinationer ni kommer tycka bäst om med den här. Så ska jag definitivt få för mig det. Men, nu har jag ju lite mer ögonprodukter. Bland annat de här Epic Smoke Liner ifrån NYX. Och de här har jag fått utav NYX. Jag har Navy Heat. Violet Flash. Fired Up. Black Smoke. Brick Fire. Sage Spark. Och Rose Dust. Och jag tror att det är den här eller den här som jag vill ha. Jag kanske ska ha den gröna i min vattenlinje idag. Och hela grejen med de här då är ju att det är angled liner och blender. Så den här kan man ju då göra en sotad liner med. Och det är ju nice. Jag vill bara, de här kommer med min postlåda idag när jag spelar in den här. Och, eller jag öppnade paketet idag, det kom kanske inte idag förresten. Och jag ser jättemycket fram emot att peta på dem. Gud, jättefina. Jag älskar att de är matchande även komponenter utsidan. Superfin grön. Jag ska se om den här fäster i min vattenlinje även om det är tänkt som en utsmokad moment. Den här pennan var så himla krämig. Det är en lite mörkare grön än vad jag har där uppe. Men jag tror att det kommer bli fint när mascara och allting sånt är på. Och angående mascara då. För övrigt, de där pennorna kommer jag ju testa jättemycket mer. Nu var det bara för att jag verkligen ville se om den var krämig eller inte. Men jag kommer återkomma till den...
i senare videor också, helt övertygad. Vi går vidare till Maybelline The Colossal Curl Bounce. Och den ser ut så här, jag har redan tjuvkikat på den. Och jag tror att det här är en typ av mascara som jag kommer tycka om. Jag har sett så många, alltså nu menar jag så många som har testat den här på TikTok. Och den har varit svinpopulär. Men jag vet inte riktigt vad jag kommer tycka. Jag börjar med att blöja mina lite. Jag har en Shiseido egentligen, en sån här, men den ligger i nerpackad just nu. För jag hade den med mig när jag var iväg nyss. Jag böjer bara lite, lite grann för att jag ska ha lös konferens och sen tänkte jag. Men jag vill verkligen testa mascaran. Om inte mascaran ger mig sjuka resultat, men jag tror att jag kommer vilja ha fransar till den här looken. Tillåt mig att... Okej, så det här är, jag vet inte hur mycket ni ser, det här är ett lager, jag tycker att den är ganska trevlig faktiskt. Jag ska låta det här lagret torka lite. Och sen så ska vi gå in med ytterligare ett lager. Två lager tror jag att de flesta av oss gör. Så länge den är blöt så räknas det som ett och samma lager, om ni ser att jag går om och om igen. Det är bara för att jag vill få med alla fransar. Men det här är en riktigt fin mascara. Jag har inte jättelånga fransar, nu har jag varit lite slarvig med mitt fransserum. Sen egentligen nyår, eller egentligen sen vi kom hem från Zanzibar. Men jag använder det fortfarande, men jag ska bli duktigare på att använda det. Men de är lite, lite kortare än vad de har varit nu. Den här är fett kurvad här. Superkonstig. Ska låta det torka helt innan jag lägger på lager nummer 2. Okej, då kör vi lager nummer 2 med mascaran. Okej, så 2 stycken lager med Curl Bounce ifrån Maybelline. Jag tycker att den är fin, den separerar jättefint, det blir inga typ av sådana här spindelfransar. Och den har gett ganska mycket, liksom, curl. Jag tycker att den är fin, men ingenting superspeciellt. Definitivt en reko mascara, speciellt om den sitter bra under dagen och inte smetar och så. Det är alla de grejerna liksom som är svårt att få med i ett första intryck. Men första intrycket, bara hur de ser ut på mina ögon, så ser det bra ut. Jag tar bort dem här nu då, när fransarna är på. Oj, vilken lyster. Det här är alltså Peter Thomas Roth Hydra Gel Eye Patches. Oh, I look fresh. Sånt här är svårt tror jag att visa på kamera, men jag ser återfuktad och plumpad ut. Ser riktigt bra ut. Alltså jag tycker att ögonskuggan faktiskt blev jättefin. Lite oväntat, inte alls det jag tänkte. Men fint tycker jag. Vi återkommer till det. Men... Eller ja, vi behöver ju inte återkomma till det egentligen, men det gör vi väl ändå. De här ser jag jättemycket fram emot att leka mer, och det känns kul att de är som sagt så pass billiga och lätta att använda liksom. Samma sak med lilla pennan, jag kommer definitivt att använda de här mer och göra lite sotade looks framöver. Håll utkik på min Instagram skulle jag säga. Nu fortsätter vi med basen och jag är så jädrans taggad på den här. Det är den här som gjorde att jag ville spela in den här videon precis idag. Det här är NYX Professional Makeup Plump Right Back. Det är deras plumping serum och primer i ett. Och när jag säger att jag tror att det här kan vara en dupp för min favorit primer från Milk, Milks Hydra Grip, så tror jag verkligen på det och jag hoppas verkligen på det. Just i den här sekunden som vi pratar så har jag tagit bort min Hydra Grip och jag vet inte vad den kan vara. Jag ska köpa nya, jag har bara inte kommit för det än, men jag har använt så mycket av den att jag vet precis hur den känns. Nu ska jag se här. Det var ungefär 2 pumpar för de var lite små. Okej, jag kan säga att den är ganska gott doftsatt. Den är inte likadan i konsistensen som Milk's Hydro Grip. Den känns väldigt, väldigt återfuktande, eller du vet så här, väldigt tunn. Den är absolut doftsatt. Jag skulle säga att det är något fräscht som citrus eller... den luktar gott, men inte så jättestarkt. Plumping, serum och primer. När någonting är plumpande, det där är en fråga jag får ganska ofta. Vad är plumpande? Jo, men det är ju egentligen när huden har som en kickback, förstår ni huden? Att den liksom, den är inte glåmig och hängig liksom, utan den blir uppplumpad. Och ofta har det, den är lite klibbig alltså. Det är bra för en primer. Men just för att man ska se plumpad och återfuktad ut så är det ofta återfuktat liksom i samma primer. Väldigt, väldigt fin lyster i den. Den är lite såhär sticky, vilket är bra. Det tyder på att det kommer vara en greppande primer. Jag är så taggad på att se hur den här kommer att
vara över tid när jag hunnit testa den mer. Det blir tyvärr ingen wear test i den här videon. Man kan inte, jag kan tyvärr inte ha det i varje video. Då får jag ingenting gjort här hemma. Men idag när jag spelar in den här så är det faktiskt, vloggar jag faktiskt. Och om ni kikar på den vloggen, gå tillbaka och gör det, så ser ni säkert hur hur det sitter under dagen liksom. Hur det ser ut, om det inte blir helt katastrof. Jag måste tvätta av mig det här direkt efteråt. Men plumpad helt klart, jag ser återfuktad och härlig ut, jag ser juicy ut. Och jag är lite klibbig. Så första intrycket är onekligen bra, jag återkommer om några veckor när jag har hunnit hårtesta den. När det kom till foundation så hade jag några olika alternativ, men den här kom i samma låda ifrån L'Oreal, eller då L'Oreal äger ju Nyx, Maybelline och så. Och det här är Maybelline's Perfector 4-in-1 Whipped Matte Makeup. Och jag kan inte låta bli att testa den. I'm very excited. Det som jag är orolig över är att jag har en serum concealer ifrån NYX som kanske inte matchar med den här, men det här är en tub, jag har Light 01 och jag tänker låt oss bara testa. Jag har en svamp här framför mig. Jag har en svamp och så testar vi. Okej, den här är för mörk för mig. Det kan jag säga rakt upp och ner nu. Sen tror inte jag att en svamp kommer vara... Oj, vad lätt den var. Den var ganska tjock i konsistensen, såg ni det? Oj! Den var väldigt tjock i konsistensen. Jag tänkte, där går aldrig med en svamp. Men kolla, den är väldigt silkig. Den är väldigt, väldigt matt. Och det finns ju absolut gånger där man vill vara så matt. Och färgen såg också så himla mörk ut. Och där har ni också kanske lärt er någonting. Jag dömde den alldeles för snabbt. Jag är inte typen som testar så mycket matta grejer. För jag är så himla torr och det har jag rätt. Den här är, den ser inte så bra ut på min hud. Som är torr alltså. Inte alls faktiskt. För att vara en matt produkt, för det är precis vad det står att den ska vara, så glider den ut otroligt lätt och den är otroligt lätt att blända in. Och jag känner mig inte helt mätt. Vad är ni? Tvärmatt. Jag ser ganska torr ut på mina absolut torraste områden. Mellan brynen. Nej. Jag ser rätt crusty ut. Jag tror att jag kanske ska ta... Det här är setting sprayen som jag ska använda sen. Eller hydration sprayen som jag tänkte använda idag. Det här är Jane Eyre's, deras calming lavender. Som alla på hela TikTok älskar för att den är så återfuktande. Okej, så det här är alltså Jane Eyre's calming lavender hydration spray. Och det är ganska mycket essential oils av lavender i den här. Så om ni brukar vara kinkiga mot det så passa er. Men, oj, älskar jag sådana här mistar. Den ska vara otroligt, otroligt återfuktande. Nej men så den här ska vara otroligt återfuktande och jag tänkte att det kanske kunde hjälpa den här stackars matta foundationen. Alltså den här basen är väldigt, väldigt matt. Det är många som frågar om typ ett BB cream eller så som är åt det mattare hållet för att ni är oljiga och så. Det här kan definitivt vara ett alternativ för er. Jag tycker faktiskt att den ser ganska check ut. Till och med på mig som är torr. Absolut, jag ser torr ut på min överläpp, på näsan och mellan mina bryn där jag är som allra torrast. Men jag ska försöka smacka på lite av den här serum concealern uppe på. Och om den bara räddar de områdena, då är jag inte helt arg på den. Och ett sånt här lättviktar alternativ för en mattare hudtyp är inte jättelätt att hitta faktiskt. Så jag hatar den faktiskt inte, men det kommer inte bli en favorit hos mig för jag är alldeles, alldeles för torr. NYX Bare With Me Concealer Serum har ju liksom, wow, slått till en käftsmäll över hela USA. Och alla älskar den här. Jag har fått den här hemskickad då av NYX. Och jag har fått två färger. Jag kommer använda den ljusare, men jag har fått 01 och 03. Och jag tror att jag kommer använda den ljusare. Och den här kommer som i en liten pump. Det här är ju en make-up-artist-dröm för övrigt. Den här förpackningen. Jag vet inte riktigt vad jag gör. Jag börjar under ögonen. Okej, den är mycket, mycket mer fulltäckande än vad jag trodde det skulle vara. Jag tar nog lite utav... Nu ska vi se. Jag blandar nog ihop lite av de här två färgerna som jag fick. Och sen så behöver jag egentligen lite mer produkt här, men jag blandar in där. Jag kan inte ha det riktigt så ljust. Svampen kommer att plocka upp överflödig produkt. Och eftersom jag var så torr på näsan då, så kommer jag också dra produkten. Eftersom jag har så mycket nu på ansiktet. Oj vad fin. Oj jävlar vad fin. Okej.
Nyx really did this alltså. Den har mycket, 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 mycket mer täckning än vad jag någonsin hade kunnat tänka mig. När jag ser en concealer, speciellt när det är Bear With Me-serien som är liksom en... nu tror inte jag att den finns kvar, men de har ju det här Bear With Me... Typ deras lättaste foundation har ju varit i den. Svinfin, men den är ju ganska lätt täckande. Det här är liksom full coverage as fuck. Men den är så fin, den här räddade hela min bas. Jag ska lägga lite... Jag tar lite grann på svampen bara. Här, det var som torrast också. Nu ser den här basen helt vansinnigt fin ut. När den här concealern kom på. Okej, jag kan säga det här och nu. Det här kommer bli... Om primern håller sminket på plats så mycket som den säger att den kommer göra. Och den här concealern, så kommer det här vara NYX bästa släpp sedan Brow Glue. Och Brow Glue, när den gick viralt, så var den slut ett år typ. Så jag säger bara det, är ni sugna på att testa den här, då tror jag att det är dags nu. Alltså jag gör verkligen det, den är så fin och den har så himla mycket täckning. Kom ihåg dock, jag tog ganska mycket mer produkt än vad jag liksom hade gjort om jag hade gjort det här igen liksom. Det var verkligen för att kompensera färgen lite grann och den här basen. Men alltså min bas just nu ser riktigt bra ut. Jag kan säga på en gång dock att ni definitivt behöver sätta den. Återigen så tog jag ganska mycket, men den creasar liksom. Och det tar ju mig till nästa sak. Den här concealern alltså. Shit pommes. I'm very excited. Den här kommer jag använda mycket mer. Det här är anledningen till varför jag beställde ifrån Kimchi Chic. Det här är deras Puff Puff Pass i Translucent. Deras, oj då. Deras setting powder. Men gud. Så här öppnar man inte ett setting powder, hörni. Snacka om att vara girig. Åh! Oh, den har som lite som gulligt papper inuti. Wow! Men alltså den här har fått så bra betyg. Alltså jag... Holy shit, det är inte så många som pratar om den, men de som pratar om den, they really like it. Det är en hella stor förpackning. Undrar hur många gram det är den här? 24 gram, det är stort alltså. Det är riktigt stort. Jag gillar ju att jobba med puffar, så jag jobbar väl in lite produkt här i puffen och jobbar med den. Jag kan säga rakt upp och ner dock att jag har svårt att tro att den här kommer vara helt translucent. Alltså jag tror att den här kommer att ändra min färg lite grann. Men vi ska se. Sen så kommer jag få gå in med svampen. Se till att det inte ligger någonting i fina linjer. Man får kanske fortsätta titta upp lite grann. Åh gud. Mascara munnen match. Okej, ett. Det enda jag kan säga direkt. Åh jävla vad fin. Okej, de här underögonen är inte att leka med. Det enda jag kan säga rakt upp och ner. Puffen är fantastisk kvalitet för övrigt. Den här är inte translucent. Om du har en mörkare hudton, den här finns i massa färger så det är inte ett problem. Men bli inte rädda om den här finns, om den här syns på mig, för den gör allting lite lite mörkare. Det gör ingenting för mina underögon är väldigt väldigt ljusa. Då... Den här kommer definitivt att synas på en mörkare hudton. Tyn. Det ser fan riktigt bra ut. I alla fall här, alltså verkligen. Holy moly alltså. Jag gör klart mina underögon och det jag kommer göra med det egentligen, det är bara en liten tunn pensel så här. Så kommer jag att sota det under mina ögon och sen så att det connectar ihop med den här nu då. Sotade liner momenten, vad jag nu har. Alltså jag gillar verkligen den här kajalpennan, eller vad man ska kalla den, ifrån NYX. Den är superfin, men den är lite annan typ av grönt. Jag skulle vilja ha den där lite mer... skrikiga gröna. Undrar om jag ska våga. Jag skulle vilja ha den här gröna på vattenlinjen. Jag funderar på om jag ska våga trycka till lite sånt på min fransrad. Jag tror jag ska försöka. Det här är en liten läppbrush typ. Slå av. Jag kan också säga det. Lägg inte ögonskugga i ögat alldeles för ofta. Det kan irritera era tårkanaler ganska mycket. Och se till att allt ligger uppe på en kajal. För kajalpennorna är ofta i alla fall. Nu vet inte jag precis de här med NYX. Men ofta så är de liksom godkända i ögat. Alltså på vattenlinjen. Och det är inte ögonskuggan. Och sen kommer jag köra mascaran igen då på mina underfransar. Gud vilken skillnad blev på den looken med det gröna i vatten. Alltså när det blev rätt sorts grön.
Jag var jättelätt på underfransarna också. Jag tycker att det är ett absolut måste att ha mascara även på underfransarna. Okej, okay, alltså det här börjar ju verkligen att come together. Alltså, ögonen blev fan bra. Jag känner mig lite stolt. Nu har vi gjort basen och den ser faktiskt riktigt bra ut. Så ska vi testa den här. Den är lite skitig för att den har läggats framme. Men det här är All I Am Beauty Perfect Multi Palette All in One. Och jag har ju testat en del från All I Am Beauty förut. Men inte den här. Åh, den där bronsen kommer att bli väldigt, väldigt röd på mig. Det kan jag säga nu. Jag testar med en stor fluffig pensel. Jag tar på hela och sen slår jag av. Om jag är lite snål så kanske den funkar. Men ni ser kanske det. Den ser mer ut som ett rouge på mig. Konstigt val av färg på en palett som är... Alltså de har inte flera färger på den här om inte jag miss... Alltså om det inte har hänt någonting sedan jag beställde den. För det är ett tag sedan. Oh no. Alltså den här kommer ju vara lite... Alltså, den som kan använda den här bronsen kan ju inte använda det här uppljusningspudret till exempel. De här kanske matchar ihop, men den är lite malplacerad alltså. Multiljus, alltså det står ingenting om färg. Och jag tror inte att de hade fler färger. Nej. Ja. Jag ser orange ut med den här. Eller, jag ser ut som en brick red liksom. Den är också hella pigmenterad. Jag tror inte ni ser hur mycket jag tar bort, alltså hur lite produkt jag använder och hur mycket jag tog bort. Jag bara, basen ser bra ut. Det gör den inte längre kan jag säga. Gud, jag ser orange ut. Jag ser terrakotta ut gör jag. Jag tar min beautyblender lite. Men jag tror inte det går så mycket på en så matt bas. Vi får alla gå idag men... Den här gillar jag inte kan jag säga. Den var ganska lätt att blända ut. Vad jag ser så ser den inte så... Nej. Usch, skit i den här hörni. Jag har faktiskt testat en hel del från All I Am och jag tycker faktiskt att grejen har varit ganska bra. Men vad är det här? Någon som kommer passa i den här typen av bronzer, då är den här för ljus. Alltså den här undertonen, då är den för ljus liksom. Jag tar lite av råset. Slår av ordentligt om den också är pigmenterad. Åh jävlar vad pigmenterad. Nej, jag gillar inte den här alls. This is not my favorite kan jag säga. 0% favorite. Men jag är dedikerad hörni. Uff. Gud jag är dedikerad alltså. Nu ska vi köra lite highlighter också. Och den tror jag är hella för mörk. Och den ser väldigt, väldigt glittrig ut. Okej. Och jävla vad glittrig. Alltså det är väl egentligen inget fel på en glittrig highlighter. Men det hör ju inte riktigt hemma i All I Am's brand. Skulle jag säga, vad vet jag. Det känns som att de vill ha någonting ganska så här mjukt och flowy och så. Och det känns inte som den här. Dock ska jag säga att highlighten går ju otroligt bra ihop med den här bronsen. Den är väldigt, väldigt fin men den är glittrig. Även om den har skimmerbasen ordentligt så är den också otroligt, otroligt glittrig. Men... Ja, den är okej. Nu ser basen faktiskt helt ok ut, måste jag säga. Jag kommer inte använda den här sista ljusa pudret för att alltså den... Nej, jag kommer inte det. Det här är ingen jättehit för mig. Det är mest på grund av färgerna. Det här är inte färger för mig. Och de har väl kanske inte tagit fram dem för mig och det är okej. Jag tar en stor bara oanvänd pensel. Den är väl kanske inte gjord för mig. Och det är okej, allt kan inte vara gjorda för alla. Jag tycker bara att det var en liten konstig färgkombination om jag ska vara ärlig. Men det sagt så ser ju faktiskt min bas helt ok ut nu. När den liksom är färdig eller vad man ska säga. Jag kör lite mer utav misten som för övrigt kändes magnifik. Ursäkta, stopp. Vilka dåliga vänner ni är. Varför nämner ingen de orangea ränderna längs min hals? Alltså det syntes inte i verkligheten. Jag tittade på vloggen nu bara för att jag skulle se den dagen jag spelade in det här. Och jag ser inte det där heller. Men här så bara, orange lines! Sen ska vi ju då, innan jag går vidare till läpparna så tänker jag att vi gör brynen. Och ni vet ju att jag gillar den här typen av, nu ska vi se, jag har 100 stycken här, brynvax nu för tiden. Du vet, brow freeze, lalala. Men jag vill testa de här, det här är en NYX Thick It Stick It. Så det är alltså en thickening brow mascara. Och jag har fått den i cool ash brown, taupe och brunette.
Och jag tror att jag tar Cool Ash Brown, för jag är ju ganska ljushårig nu. Eller jag är ju blond liksom typ, eller ljusbrun, eller jag vet inte. Jag tycker blond nästan alltid. Och jag tänker att jag inte vill ha för mörka bryn. Den ser ut så här. Thick it, stick it. Och jag tänker bara borsta igenom den här. Åh, större borste än vad jag trodde. Och det funkar ju definitivt på mina ganska stora bryn. Händer det något förutom... händer det något förutom att jag borstar i dem? Åh gud, vilken volym. Alltså vad täta de ser ut att vara. Jag använder väldigt sällan något färgat sånt här i mina bryn. Men... snacka om att de ser tjockare ut. Är det fiber i den här eller? Vad är det som får en alltså vad är det som gör att den är tjockare? Jo, det måste vara fiber i den här. Det är det. Jag vet att det är många som föredrar den här typen av bryn framför hela brynlamineringen. Jag ska låta dem torka medan vi gör läpparna, så kan jag känna på dem sen hur de ser ut. Läppprodukten som jag tänkte testa är faktiskt inte ny. Jag har en lipgloss här sen ifrån NYX, men det här är Velvet Couture Liquid Lipstick från LH Cosmetics. Och de här har legat hemma jättelänge och jag vill ta med dem i en video, så jag har liksom väntat på att använda dem. Men nu tänker jag inte vänta mer. Det här är i två stycken färger. Jag ska bara se om jag kan få upp dem här. Det här är två stycken färger, den som är typ mer dusty pinkish och den som är neutralt brun, nougat heter den, och den tror jag kommer jag älska. De här är ju för det första så jävla snygga och slimma och älskar att man kan se färgerna på utsidan. I love it. Jag tror den där kommer inte se bra ut idag, tror jag. Men nougat är en väldigt fin färg. Men jag tror att jag behöver använda den rosa. Så jag kör alltså Dusty Pink. Den ser precis likadan ut. Jag ser ingen skillnad. Alltså jag fattar att det är en skillnad. Det var det. Jag tror att nougat var lite varmare. Jo då. Det var bara skuggan. Det här var ju en väldigt fin färg. Jag har sett att Linda själv använder de här otroligt mycket som typ ögonskuggsbas på kinderna och så. Fantastiskt lätt formula, alltså den är så tunn. I really like it. Jag ska låta den torka helt innan vi tar på lite lipgloss. Nu har den suttit en stund och den har blivit matt. Den känns inte torr eller stram på något vis. Och den är inte heller, alltså den är inte kladdig. Väldigt imponerad, det ska bli kul att använda dem mer. Och jag ville som sagt bara introducera de här lite innan jag kan börja använda dem ordentligt. Sen har ju då NYX släppt de här This is Juice Gloss. Och det är samma, vad ska man säga, ingrediens som primern. Alltså Electrolyte Infused Colors. Och jag tänker att jag tar den här som är lite mer rosa, orange. För jag tror att det kommer passa till ögonen. Oj då, vilken skön formula. Luktar jättegott. Väldigt, väldigt tunna. Känns mer som en läppolja än ett läppglans. Och då har jag använt väldigt många av NYX olika läppglans. Känns jätte, jätteskönt och ser väldigt, väldigt sköna ut. Eller ser väldigt bra ut. Gud, mina munsår ser kaos ut, men det ser bra ut. Till och med jag släpper ut håret så ska vi prata om alla grejerna. Och där har ni den färdiga looken, alltså... wow. Ska vi sammanfatta lite grann? För det första så känns det typ inte så mycket i brynen. Alltså de har fått lite textur liksom. Men de varken ser glansiga eller liksom så. Men de verkar sitta på plats. Och bryngelén, alltså den ser bra ut. Kanske har gjort dem lite ojämna. Jag vet inte om de liksom behöver... jag vet inte om det är för att jag är så himla van vid att ställa dem rakt upp. För att jag gillar ju det. Men... jag gillade den här faktiskt riktigt mycket. Saker som typ primern önskar att jag kunde prata om hela dagen. Men jag har inte så mycket att säga mer än det som jag har sagt. Concealern som sagt tror jag kommer bli liksom en bästsäljare för NYX, punkt. Så vi kan ju hoppas att de inte plockar bort dem den här gången. Maybelline's Perfector 4-in-1 är ett bra alternativ tror jag. Om man vill ha en lätttäckande typ foundation, BB cream, whatevs. För en mattare hud. Alltså min hud ser bra ut, men den har absolut sett bättre.
ögongrejerna, alltså både pennan, ögonskuggorna, mascaran, allihopa bra, kommer absolut använda dem allihopa igen. Jag gillade ögonpatchesarna och det blev ju som en liten bonus, men de kommer jag definitivt också att fortsätta använda. Mina underögon ser riktigt bra ut, riktigt bra. Läppprodukterna också jättefina. Jag ser fram emot att använda lipglossen mer, men alltså den här var så himla fin. Och jag ser fram emot att använda de här också, som sagt, det pratade jag ju om. Så att de ser ni hur det ser ut. Så det jag tycker är den stora skrällen är att jag inte tyckte om den här speciellt mycket. All I Am Beauties. Mm. Och pudret överraskade mig jättemycket. Den tyckte jag jättemycket om. Så verkligen en lite mixad testa nytt smink, men överlag riktigt bra. Alltså riktigt bra, det måste jag säga. Så tack snälla för att ni kikade på dagens video, hörni. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen syns vi igen i min.